Byter vi varv igen, Titti? Varför hon precis så? Ja, fortsätt bra. Bra. Helt rätt, Titti. Och sen gör ett par byten nu, Titti. Bara lugn och ro. Nu har jag fällt ner kampongen igen. Var lugn, vänta lite. Sitt stilla själv. Sitt stilla, han tycker det är skitskoj. Han är så himla söt. Bra, klappa honom. Det är Lattjo Lajban-låda så fort det heter byte. Det gör ingenting, för du behöver ju fatta att han faktiskt ska göra någonting. Väldigt spännande filmer detta. Ja, rätt Titti! Ja, lugn, lugn, lugn. Bra, det gör ingenting. Klapp, en gång till åt varje håll. Får ni samla ihop er lite. Nu slutar vibrera här innan man börjar ha magen. Jag har gått upp 3 kilo, den är helt nere bakom. Bra, Titti! Och så en fin åt andra hållet. Bra och lugn. Visa dem nu. Titta! Bra, sakta av till skritsen och skritta ett varv. Låt honom andas lite.